Best for Soil är ett internationellt nätverk för att öka användningen av de fyra bästa metoderna för jordhälsa i Europa. Tillsammans med kollegor från åtta länder utvecklar vi ett nätverk för kunskapsutbyte om jordhälsa. Hur vi gör det och vilka åtgärder du kan vidta för att förbättra och upprätthålla en sund jordmån kan du se i den här videon. För mer djupgående information, titta på våra Best for Soil-videor. Best for Soil ingår i det Europeiska innovationspartnerskapet för jordbruk, EIP-AGRI. I Best for Soil-nätverket samlar forskare, jordbrukare och rådgivare från 20 europeiska länder kunskap om jordbuna sjukdomar och skadliga mikroorganismer och formulerar bästa praktik för att upprätthålla och förbättra jordhälsa och bördighet. Best Faw Soil hjälper användaren genom att tillhandahålla information om 1. jordburna smittämnen och nematoder som påverkar grödor och 2. de bästa metoderna för att åtgärda dem. All information tillhandahålls på 22 europeiska språk. Tillsammans bygger de upp en sammanställning av tillvägagångssätt för att förbättra jordhälsan. Jordhälsa är jordens förmåga att hantera sjukdomar och skadliga mikroorganismer att hålla bestånden så pass små att grödorna inte skadas. Långsiktigt intensivt jordbruk sätter press på jordhälsan och i kombination med ökande restriktioner för användningen av konstgjorda bekämpningsmedel finns det en stor efterfrågan på alternativa metoder för att hantera och minimera effekterna av jordbuna sjukdomar. Bästa möjliga växtföljd och införandet av vissa kulturella hanteringsstrategier minimerar risken för att jordburna sjukdomar ska nå en ekonomiskt problematisk nivå eller till och med uppstå alls. Bäst få soil -databaserna och beslutsstödverktygen hjälper enskilda odlare att planlägga växtföljder och att följa den bästa praktiken för en sund jordmån. Den bästa praktiken för att bygga upp och upprätthålla en sund jordmån är användning av kompost eller organiska tillskott samt gröngödsling eller täckgrödor. Dessa tillvägagångssätt kan öka skörden, förbättra jordhälsan, öka jordens organiska innehåll och minska smittämnespopulationerna eller avlägsna dem helt. Även andra tillvägagångssätt kan användas för att hantera och utrota smittämnen och nematoder samtidigt som man bevarar en sund jordmån, såsom anerob smittämnessanering, ASD, och biosolarisering. All information kan nås via Best for Soil-webbsidan, inklusive fritt tillgängliga databaser, en blogg, videohandledningar och faktablad. Varje användare kan genast börja införa lämpliga växtföljder och nyskapande strategier för att hämma jordburna smittämnen och förbättra jordhälsan. Best for Soils personal stöder jordbrukare i 20 länder vid informationsevenemang och regionala konferenser. På begäran kan de organisera workshops för lokala grupper som är intresserade av att lära sig mer om specifika metoder som Best for Soil uppmuntrar.